Så här sitter vi då, forskning och utveckling i Hofors. Häng med in så får ni veta mer. Fredrik Lindberg här, 30 år, bor i Hofors, jobbar på Ovako sedan 2017. Jag pluggade tidigare i Uppsala, på Uppsala universitet, på civilingenjörsprogrammet i kemiteknik. Så här kan alltså en vanlig dag se ut. Man utvärderar stål i vårt mikroskop. Vi kan se här strukturen och provet. Sådär. Jag tycker det är väldigt intressant och kul när vi utvecklar morgondagens stål helt enkelt. Jag gjorde också mitt exjobb här på forskning och utvecklingen på Ovako. Jag var klar sagt 2017. Titeln på mitt exjobb var en utvärdering av temperaturbeständiga stål för stålkolvar i förbränningsmotorer. Vilket jag tyckte var väldigt intressant. Då det var, jag fick en insikt i framtiden för bilindustrin och lastbilsindustrin egentligen. Eller transportindustrin i världen. Och utvecklingen, hur den ser ut där och vad egentligen framtidens krav var. Och de krav på utsläpp och vad som ställer då krav på materialen för att optimera och släppa ut mindre helt enkelt i motorerna och för transportfordon. Det var genomfördes tillsammans med tre kunder. Väldigt tätt samarbete med dem, mycket extern provning tillsammans med dem på olika institut. Och högskolor, universitet och även hos dem tillsammans med oss. Så det var ett väldigt intressant projekt på många sätt. Och när jag väl var klar med exjobbet så fick jag åka ner och presentera också i Tyskland. Vilket jag tyckte var väldigt roligt också. Och vill ni veta mer om olika exjobb som jag har här på Ovako så boka in en tid med mig eller skriv i chatten så kan vi fixa det. Jag har väldigt många olika tips på exjobb och även om ni har en passion för något och mer intresse för något så kan ni också komma med egna förslag så kan vi troligtvis baka ihop någonting intressant för er och oss tillsammans. Så boka in något eller hör av er till mig personligen.